är lite feg. Mm, ja. Skybase, Skybase. Nej, det blir ingen Skybase. Tack, alltså. Fortnite. Det är svårt att toppa vårt förra. Alltså. Expired Music Minute. Mm. Tack. Vem minns en fegis? Ja, det är många alltså. Hur är han där framme? Ja, jag tänkte precis säga det. Hur kan han redan landa? Kör vi L-huset eller? Ja, jag tar L-huset. Ja. Jävlar vad folk där. Är skar på L-huset? Eller är det skar på taket? Det tackar man inte nej till. Det gör man inte. Försöka plocka någon i luften då. Nej, landa en här. Yes, en strubbe med oss. Men så får jag sniper och den där nya granaten! Ja, nice. Vi kan bygga ett fort, men jag bara sniper. Mitt på gatan i tilltill liksom. Jonka, det är Klas. Ja, det var du, aj, aj. Det var jag, alltså likadant. Jag har mini och slurp juice till någon av er. Ja, jag har en blå peppra. Måste ja. Man åh, då kommer tre stycken! De hade ju inget vapen. Dog de det eller? De dog det! Här, är det också folk? Kommer. Härifrån, jag kommer. Är de på gatan eller? Nej! Oj! Tar du? Åh, dig! Bra! Han är riktigt taggad alltså. Oh! Han langar discobomb. Sånt man gör. De är uppe i huset. Och en där nere! Ja, jag yes, bara, de är inne i butik också. Alltså han där nere har ett HP. Fick han? Bra! Alltså ta en sak, han hade bra grejer. Minus till någon här. Ja, men nice, minus. Nice. Jag har en stor sköld alltså. Det också. Ligger en blå AR här ute. Nice. Okej, okay, ska vi ta taket eller på det här huset? Sätt oss på taket och bara chilla och andas. Är det någon som har meds? Ja, bandage. Vi bygger ett fort uppe på det här taket. Jag har granater. Är ni på bottenvåningen allihop eller? Ja, jag kan bara bygga upp. Nej, okej. Okay, just det, vi kan bygga ett fort på taket. Ja, nice. Jag kommer boys, jag kommer. Släng upp det här, ja. Ja, jag måste bara fixa. Jag väntar tills alla är här. Ja, oh. Det är bra. Det är jobbigt här att vi inte har någon sniper eller något. Jag har det, jag har 22. Det. 22. Ja, du har det. Jag har sniper. Minis där. Tack man, du tar John kanske. Tjena! Hallå boys! Är vi redo? Är vi redo? In här! Ja, ja, in samlas! Här ska du vara, längst ut eller? Nej, okej, jag har smart tänkt. Det roliga är när man landar på däcken och så åker man upp direkt. Det här är nya Trump Tower. Ja, jag menar det. Det är nya Trump Tower. Så saker där spränger de väggarna här under oss så åker vi rätt ner i marken. Ja. Vart är alla då? Nej, inte ens husning. De var ju borta vid klocktornet låter det som. Ja. Mm. Vi hoppar. Okay. Det här var roligare i praktik. Eller i tanken än i praktiken. Det var inte alls kul detta. Det var ingen här, det var inte alla. Det är till Towers liksom. Hallå grabbar. Yeah! Kände alltså hållet. Alltså det är öppet skott, varför ingen som skjuter? Snälla, lån. Where the hat though? Där! Ja, jag ser det. Klocktornet. Jag såg det borta i parken. Borta i parken var det någon. Central Park har vi folk. Ja. Ja, jag ser någon bygga upp där. Ja, nu är klocktornet. Ja, men ska vi gå dit och bara kaxa? Sniper of Dream. Jag träffar den. Ja, snyggt bara. Alltså, de lär ju titta på oss och bara, vad i... Jag har bara 17 AR-skott, alltså. Ja, jag har bara 6. Jag har 29. Alltså, jag har ingen... Alltså, jag kan droppa här. 40 där, så. Jag är ändå bara en shotgun. Men alltså, på riktigt, vi har ju kommit in typ hur långt som helst i matchen. Jag typ är ju mitt vilken. Tänk om det skulle sluta. Nej, vi ska ju sitta här tills vi har vunnit alltså. Det är taktik. Ja, ja. Och sen om vi får någon, då kan vi kubba iväg och ta. Nu springer de borta vid kiosken där nere. Ja, men jag drar och lagar mat så länge jag kommer sen. Nej, men ska vi... Okej, men legit tag. Alltså, Loot Lake vattnet mot piren. Ja, okay. Oh, där. Nej. Åh, oh, det var skit där då! Nej, jag vill inte wasta alla mina skott alltså. Åh! Oh, nej! Oh. Arweed, mogen. Åh, oh, alltså jag har grönt att walk in till slut av skotten och stå still då! Ja, jag tog träffa en här. Vi träffar på samma ställe där du alltså. Jag har ett skott kvar, jag drar en nollskott. Åh, jag fick träffa en kille till. Och så kommer det en till ifrån ön som bestämmer sig. Ja, nu är det en bra idé att kubba.
ger det som händer alltså. Hur kan jag bara slå utan att de kommer? Alltså det här. Nej, jag drar på toan, jag kommer strax. Jag det alltså. Jag ringer far, jag ha det gott. Och så mute. Åh, oh, nu är det någon som skjuter. Ner från gatan, ner från gatan. Okej, okay. Jag har inga skott över, nu är det nog bra. Nere vid Trump Tower. Vänstersidan om Trump. Ja. Yes. Vet de om att vi är? Ja, han har sniper. En är HS-en. Snyggt. Vi behöver deras loot. Ja, de har ju allting som fanns i tiden. Så har man han dansar här. Ja. En pausunderhållning. Ska vi skicka ner den? Ja, oh, Trump Tower, ja. Ska vi edita ner den? Jag kan ta bort en platt. Alltså, det är ju en bakgrundsmusik, va? Ja, det är det faktiskt. Och HS-ar igen, hela hans sköld är borta. Är han längst upp? Är de inne i huset, eller? Nej, högst upp på Trump. Jaha. Fast jag har bara 19 skott nu. Igen. Ja, där är du. Nu ser jag. Han har sniper, kom ihåg det. Ja, gud, ja. Oj! Och launchpad också. Alltså, vi välkomnar dem med öppna armar, alltså. Han klarar sig. Alltså, han... Vi måste ner, vi måste ner. Innan han landar så plockar han där ju. Ja, i luften. Han ligger där nere, jag ser. Nej, han är nästan finishad. Kommer ni upp med skott sen, grabbar, eller? Då håller jag L22 här. Bra, där, ja! Åh, oh, en ny SCAR! Woho! I och för sig, du kanske ville ha ett vapen där. Jag tar sådär, jag har blå här, så det är lugnt. Säg till om ni har mycket ammo. Jag har 30 kulor. Ja, oh, nice. Jag har 400 AR nu. Ja, det är, ja, det är bra. Ja, jag är tillbaka nu. Tjena! Droppa det lite, droppa det lite. Jag plockar, de har plockat ett par stycken. Ja, jag på riktigt, det är inte alla folk alltså. De launchpad. Ja, de launchpad. Va? Vart är launchpad nu? Nej, från Trump launchpad. Och så stod Jaws här och tog han med shotgun precis när han skulle landa. Nej. Vad synd på det här. Vad ägde det? Vad riktigt. Vad sjukt. Men vad händer nu då? Vad är taktiken? Ska vi... Nej, de kommer upp med mer ammo. De kommer med mer ammo. Ja, men nice. Det kör upp. Det hänger på. Tack. Jag har 120, ska jag droppa lite grann. L22 du har där med. Jag har droppat 100 nice, till man. Varje i princip. Jag behöver shotgun ammo dock. Ja, det har jag. Nej, du måste öppna. Det är öppet. Andra, du får ta det andra. Det är öppet, ja. jag var helt redan att hoppa upp här, så ser jag redigera bort. Där. Ja. Vi måste ju dra snart. Nej, får vi inte behålla vår bas? Nej! Nej, vi ska sniper rekord. Drasiga huset här borta mot Dusty, är det folk? Drasiga huset? Ja, rakt på en E75. Jag har noll skott, men jag tittar på, alltså jag kan... Men jag har 75 sniperskott, eller vad är det du behöver? Ja, jag har 5. Jäklar! Ja, men då så. Det är folk, eller var folk det, jag vet inte. Larkmanen. Tackar. Men så att inte tar oss helt klirat, eller? Jag tror det. Det är helt lugnt. Men nu rör vi på oss, eller? Nej, varför då? Nej, det är ingen glädje. Kan man ta med sig fortet, eller? Jag tror det. Det är ju fortet fort. Packa ner det. Ja, packa ner det. Det hade varit OP. Det hade varit nice. Det hade jag gillat alltså. För den är inte jättebra i dagsläget, känner jag. Jag vet inte vad ni andra tycker om det, men det är såhär... Vi har ju dominerat tilltid med hjälp av den här. Okej, okay, jo det är sant. Jag var ju borta på toa, så jag visste inte. Men alltså, det är inte vad jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara skitbra alltså. Ska vi röra oss vidare, eller? Ja, det gör vi. Alltså, de är så långt borta så jag inte ens ser dem. Det är såhär... Utanför render distance, liksom. Vad... Säger vi, boys? Ja, jag drar nu. Let's go. Jag hjälper dig, mannen. Ja, vad bra samarbete. Is the key. Ja, speciellt när det ser sig likadant. Vi måste hålla hårt i varandra. Alltså, med material, alltså. Ja, jag... håller med, DJ. Tiltar du inte nice med material, alltså. Nej, det är det väl kanske inte. Jag har hittat en lootlamar en gång, så det tar han som är... Tjena, Sage, mannen. Gamla goda tiltar, alltså. Oh, de hade Porta Fort här framme. Ja, de är ju det. Jag har en impulsgranat om vi kanske ska försöka ta oss upp med den. Ja, oh, det vore kul. Jag ser om vi tre personer sitter alltså. Om du lyckas med det. Det är sjukt. Jag tror inte du kan. Någon testa någonsin och se om det finns någonting inuti vattenfallet? Jag har gått in där en gång. Tack, Bassem. Tyvärr, tack. Jag tror också det bara bägge. Inget speciellt. Ja, tyvärr. Där borde det ha varit en kista. Det hade varit sneaky.
sitta där hela gamet in i. Men hallå, vänta, varför gör inte bara så här? Kolla, vi bygger bara så. Aj, aj, aj. Ja, jag kubbar bort sniper. Er boys, jag har inget byggmaterial. Så jag vill bygga upp på sina berg, då kan vi bara skjuta ner, då är vi high ground. Kan vi bara skjuta mot honom lätt som helst. Ja. Sant, jag går för det alltså, kolla, de är jättelätt taget. Ja, de som har byggt en trappa bort där, så vi kan åka på den. Ja, jag hänger på dig. Nej, jag är några meter bakom. En är knockad. Bra. Snyggt. De bygger... Varför bygger de såna där? Ja, John kan pusha där alltså. Jag har ingen på. Nej, jag vill bara... Distraction. Distraction? Jag kommer från berget alltså. Men ja. Hur kan han träffa mig så snabbt? Det är helt sjukt! Ah, hej John. Den är dinosaurien. Jag är på berget, jag ser dem. En ramlar ner. Men jag håller bara... Jag håller här. Nej! Han ser kommer från över dig. Ja, jag ser. Det gick inte som planerat det här. Han är ett hopp. Knockar. Snyggt man, snyggt. Död. Vart är... Han är där uppe. Okay. Jossen, säkert. Han är uppe för Joss. Ja, jag ser. Det är två bättre nästan, eller? Ja. Ja, du har Joss, vi hejar på dig. Jag ser. Jag ja. Kom igen då. Åh, vad fint! Panik. Otroligt bra. Jag bara såg det var värsta stöket. Ja, det var det alltså, verkligen. Någon som har med eller någonting? Ja, jag skulle säga detsamma. Det ligger här inne. Eller jag har ju bandage och minus. Jag frågar. Jag kommer inte vara här. Inte vill jag. Yeah, jag väntar så måste hoppas. Okej. Hur ligger till musiken? Ja, det är någon bandage. Jag har här inne, ligger det bandage. Ja, ändå så. Men jag har lite dålig med plats att ta med mig alltså. Alltså jag har ju hur mycket plats som helst, men ingen material eller någonting. Den tar jag. Jag har två minis här till någon. Ja, nice man. En blå AR från ska alltså. Jag lägger en blå bolt. Jag kör min legendary scar only matcher. Hade du en minishield från? Nej, de sitter där och revivar rakt på. Va? Vad? På riktigt? Ja, nu har de byggat, det var ju dumt. Någon med sniper skulle kunna skjutit givetvis, men... Nej, vad sjukt, ofta har satt det. Och langar Kobis. Jag skadar en av dem. Ja, de når ju inte alltså. Nej, de är mig. Jag lägger stor sköld till dig. Oh, nice. Jag har bara 50 skott dock. Jag behöver material alltså, bygga. Ja, men Frolle Peter skjuter då. Jag är redan sniper för att titta fram alltså. Kom här Frolle, ja, så lägger jag. Ja, kubbar runt där lite. Kom igen, titta fram på den. Nej, de byggs fort alltså. Ja. Och de är snabba på pika alltså. De är snabba, de är inga dåliga nu. Ja, vi skulle ha haft en sniper på dem alltså. Någon öppnade baksidan. Oh, en knockad. Hur visste han att jag var där? En knockad igen. Alltså. Jag plockar dem så tar bort dem. Han heter John Wick också. Vad klockret som var den John Wick kubben. Nice. Storm och 30 sek boys. Han står där bakom. Precis jag sköt, ni ser den planken. Skjut sönder den så står han. Bra, fint. Vilken pusselino. Åh, ni hörni, leta en lunch. Bygg material, please! Jag kan droppa sen, men vi kanske ska ta in oss, eller? Eller ta oss in. Ja, hur ligger det till med... Har vi material för att ta oss bort? Jag har 440 sten, så jag skulle kunna dra... Hade du loot, eller hade du launch pad? Jag har ingen AR, alltså, tyvärr. Inte jag. Ingen snar? Jaha. Alltså, jag har 1000 AR-skott, jag har 800 wood, jag har 700 sten, så att det är bara hojta till, alltså. Dammsugan i farten igen, alltså. Blir så när man är snabb på att pusha, alltså. Ja, det är sant. Du. Ja, du, den där sattes ju på hjärnan alltså. Det är folk vid Modern Family. Modern family. Moderna huset. Ja, jag ser. Jag satt, ni hörde den när jag var borta hela tiden, va? Ja. Man rullar ju sån värsta backdrop-musiken. Men som dog i sin bas där. Tjena, GSVG. Ja, de var fighter borta. Ja, de dog i basen. I den högra. Det är vid Moderna också. Ja, där är jag. Uppe på, eller? Ja, exakt. Okej. De har rocket launch här i närmsta basen. Jag börjar langa nu, alltså. Jag har rockets någon om någon vill ha. En knockad. Åh, snyggt man, snyggt. Åh, vad fint. Ja, åh, vad fint. Hej då. Åh, jäklar. Han är close. Ja, det är det. Hej då! Han sprang ju in i sin döda, alltså. Det var ju helt sin död. Ja, bas längre bort, den där brick där borta. Ja, ser det. Kloss, vänster om dig igen, Kloss.
Han pushar från den, Brick. Japp. Snyggt, hörni. Tack. En ute i vattnet. Ja, bra, nej, han är precis här. Jag har den. Ja, okej. Okay. Alltså här ligger allt vi vill ha någonsin. Ja, launchpad. Nice. Vi hade folk borta. Jag bygger material nu. Läskigt av eller någon i vattnet. Jag bygger material. Är det någon i vattnet? Bakom moderna huset, ja. Han har pushat upp. Oh shit, energy också. Godnatt. Godnatt. Du. Jag gillar musik alltså. Är det här vågat eller boys? Åh, oh, det är en bas jättelångt. Jag såg den där. Alltså. Från den kommer snipad. Jag har en launchpad som jag kör. Oj, bakom. Åh, oh, vad han blev 50, träffad. 50. Oj, jäklar. Bakom trädet. En taggad. Hallå Jonka, är det drar så du måste svara sen. Jag låter till mig. Ja, för tusan. Tack man, jag bara 60. Till höger från han pushade bort. Yes. Jag håller ett öga på han som var bakom, jag hade någon. Åh, han körde. Vart är? Är vi med typ? Launchpad också. Ja, det är en kvar här också. Han är bakom den, ser jag. Han är HS där vid alltså. Nice. Jag tränger mig själv för att ta honom. Så flyttar shotken. Nej. Knocka här vid. Vart är de? Långt borta. Vad gör han? Nej, jag vet det. Han hade massor av gott där. Ja, ta den. Jag har. Okej. Ja, du har. Kolla nu. Och jag har rocket launcher, så tar du den med om du kan. Fan, jag har granatkast utan skott alltså. Men hur mycket hade du rockets eller? Crap. Ja, jag har 30. Okej, okay, jag har 10 här vid. Okej, tack. Nej. Oj, vad han pushar. Det var ju dumt. Ja, ska vi dra in rocket, Jonk? Är du redo? Han launchpadar tror jag, eller? Nej, de bygger en. En bredd alltså, vad gör de? Nej, de launchpadar. Ja, jag tar den med sniper i luften i lugnt. Hoppas jag. Åh, jag fick HS på han i luften! Du fick han! Nej, ja, det där är ju sinnes. Vart den andra då? Ja, nej, nej. Är det bara han kvar eller vadå? Nej, en kille kvar. Jag tror en kille kvar! Moderna okay. Huset skulle jag säga sen. Jag tror han. 360 no-scopes, eller? Ja, antingen det eller track kill alltså. Yes. Kollar jag. Where he at though? Where he at though? Hallå, ja, jag vill gå på mina... Nej, rakt på! NV300, han har sniper. Han står ja, han som... i stormen. Ja. Ja. Oj, vad gör han? Ja, han bygger en bas. Kolla nu, 360! Nej! Slå med pickaxe, slå med pickaxe! Han är bakom en rosa, Ja, jag vet. Nej! Ni ramlar ner, han har byggt in sig själv. Nej! Han har byggt in sig själv här, ja. Han faller. Vill du ha dödat, eller vad gör vi? Nej. Jag står och tittar på honom, alltså. Vart är han? Han är där nere på botten, på marknivå. Okej. Där under. Ja, jag ser. 360! Nej! Han knockade mig istället. Oj, han fick... Nej! Så tog han! Ja, sorry mannen. Nej! Jag fick ju trappen också. Ja, du hade trappen? Ja. Nej mannen, 13 kills på Jås alltså, jävlar. Skrepa! Ja, tack för det. Jag får bäst i världen, John. Finnes. Jävla lirad. Ja, vilket game. Ja, jag var inte med alltså. Jag har ju varit med då.